I kväll sänds Dokument inifrån experimentet i SVT. Dokumentären granskar stjärnkirurgen Paolo Macchiarini som anklagas för forskningsfusk. Och stora delar av materialet som SVT använder kommer från en tidigare dokumentär av ett tyskt produktionsbolag. Dagens Medicin skriver nu att vd:n för det tyska bolaget är missnöjd med hur SVT använt materialet. Han menar att intervjuer med kirurgen har tagits ur sitt sammanhang. Och nu hotar produktionsbolaget med att ta till rättsliga åtgärder för att hindra att kvällens avsnitt av Dokument inifrån sänds. Johan Brånstad, som är projektledare för SVTs dokumentär, menar att man tidigt förklarat för produktionsbolaget hur deras material skulle användas. Han tror inte att några juridiska åtgärder kommer kunna stoppa serien.